Sirius! Till laget sjungas det stjärnfyllda gäng. Det är grabbarsång som det svänger om. När de kämpar de på en. Ja! Sirius, Sirius vinner slaget. Vad vi ser strångare gäng. Vi ska segern klara. Sirius, Sirius, sjung vår glada refräng. Själlarlaget ifrån staden, visa nu de rätta tagen. Sirius, Sirius, Sirius.